Hej! Jag heter Lotta och jag jobbar på Hjällbo bibliotek. Jag vill tipsa er om den här boken. Mödrar och söner heter den. Den är skriven på lätt svenska på nivå 3. Författaren heter Theodor Kallifatides. Theodor föddes i Grekland 1938. 1964 flyttade han till Sverige. Det var en tid som var politiskt väldigt orolig i Grekland. Theodor kunde ingen svenska alls när han kom till Sverige och SFI fanns inte då. Han lärde sig svenska genom att läsa svenska böcker och genom att använda lexikon. 1969 skrev han sin första bok och han har nu skrivit över 30 böcker. Böckerna handlar ofta om Grekland, men också om hur det är att leva som invandrare i Sverige. Den här boken, Mödrar och söner, är en självbiografi. Det betyder att författaren skriver om sitt eget liv. I just den här boken så berättar han också om sin mamma, Antonia. Boken handlar om när Theodor var 68 år och besökte sin mamma i Grekland. Under veckan som han är hos sin mamma sitter de ofta ute på balkongen och pratar. Både om hur det var förr och om hur det är nu. De pratar om både Grekland och Sverige och om både glada och svåra minnen. Och de dricker starkt grekiskt kaffe med mycket socker i. Theodor Kallifatides berättar i boken om hur mycket mamman betyder för honom. Och även om de bor långt ifrån varandra så har de alltid pratat med varandra i telefon varje vecka. Han berättar också om Greklands historia som har varit både våldsam och fattig och hur det påverkade hans föräldrar och familj. Det här är en fin berättelse om kärlek mellan mor och son, om att leva mellan två kulturer som Theodor gör och hur alla våra minnen kan påverka oss. Theodor funderar mycket på hur livet hade varit om han hade stannat kvar i hemlandet Grekland. Theodor skriver kärleksfullt om sin mamma och om både sitt gamla hemland Grekland och sitt nya hemland Sverige. Jag tror att många som läser boken kan känna igen sig i hans tankar och känslor. Jag tyckte mycket om att läsa boken. Och det hoppas jag att ni kommer att göra också.